Andreas Ekström, Socialdemokraterna ordförande i valnämnden. Känns det bra nu att förtidsröstningen är igång? Det känns jättebra. Det här har vi jobbat för i flera veckor, ja, ända sedan i våras faktiskt kan man säga. Och nu ser vi här hur kön, om inte börjar ringla sig, så i alla fall långsamt formerar sig till förtidsröstningen som vi öppnade här alldeles nyss. Det känns väldigt bra i hjärtat på valnämndens ordförande just nu. Det här supervalåret är ju andra valet. Det var ett EU-val före sommaren. Är du nöjd med hur förtidsröstningen i det valet flöt, eller har ni gjort några förändringar? Jag säger att vi är väldigt nöjda med hur det gick under EU-parlamentsvalet. Det gick felfritt, men det är några saker som vi har korrigerat. Vi upptäckte bland annat att det var större intresse för förtidsröstningen och att kön ringlade sig väl lång här, även i Europaparlamentsvalet där det inte alls är så många som röstar som i riksdagsvalet. Så därför har vi flyttat en av valstugorna från Knalleland hit ner så att vi får två stycken valstugor. De här fina stugorna som för övrigt är gjorda av Viska Strands-eleverna på byggprogrammet. Vi har ändrat lite grann med öppettider och så vidare uppe vid stadsbiblioteket så att tillgängligheten har blivit lite större. Så att vi har korrigerat lite grann utifrån att vi har sett att förtidsröstningen har ökat och att därför har vi varit tvungna att anpassa oss lite grann. Men det känns riktigt bra det här, och vi har ju faktiskt ganska många lokaler runt omkring i stan, eller väldigt många lokaler runt omkring i stan där folk kan gå och förtidsrösta. Mm. Vi står ju här på Stora torget och det som du säger, vi har två valstugor här. Berätta lite om vad kan man förtidsrösta på för fler ställen och ungefär vilka tider är det som gäller? Ja, man kan förtidsrösta här på torget då alltså. Man kan också förtidsrösta i Knalleland, de två stora kommersiella centerna här i Borås kan man säga. Och då följer de öppettiderna på affärerna helt enkelt. Så att i Knalleland kan man dessutom rösta på söndagarna nu fram till valet också då. Inte på valdagen dock. Och sen så kan man dessutom rösta på stadsdelsbiblioteken. Där har de öppet under dagtid. Man kan rösta på stadsbiblioteket och också på Vi Hässleholmen och Mötesplats Norrby och så vidare. Så att totalt är det 12 eller 13 om vi nu räknar med de här som två lokala ställen som man kan rösta här runt omkring i Borås nu 18 dagar fram till valet.